Okej. Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på Bimals kanal. Idag är det ett vanligt squad som vi kör med några... Vad gör den här nu? Åh, död. Ja, jag tror vi kommer vinna. Okej. Kan göra mitt bästa. Oh, de Kör ni ert bästa? Fast var landade ni? Okay. Vi skulle ju landa Dusty. Ja, jag landade sånt där. Jag landade Dusty. Okej. Vilken sweaty skulltrooper han var. Aj, aj, aj. Hon AK. Jag Så varför kan du drar. skynda dig hit? Jag kommer. Jag kommer också till er. Han är knockad. Du fick han. Ja, men... Då är vi där. Eller typ. Ja, jag är i alla fall ganska Är det fler? nära. Ja, Jag kommer. jag tror de pushar mig. Vart är de? Jag vet inte, men de Skulle sköt tro på de är mig. Rickhouse. Ja, de är där. Här ser de. Det är taket. Okej, nu kan jag inte pika. Ni behöver nog lite hjälp av mig så jag kommer. Jag tror vi vinner det här gamet. Ja. Det blir... Jag var nära på bilden. Kör alla ni på expert. Recordar till Bastian. Ja, jag får dem. Nice. Annars tittar jag en gång till. Ja, Där brukar ni kalla honom på Bim alldeles till Bastian. för mig spelar det ingen roll vad ni kallar mig. Av det. Jag har frågat vem på Toxic. Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Jag har frågat vem på dig. Okej, jag accepterar. Toxic. Jag blir liksom carry. Jag är carry. Alltså, Den här är taggad 31. Det är en drift Där här. jag kommer. Och Bastian kommer. Ja, det är svårast att köra på dator. Det är svårast för du möter minst 5 sweats per match. en Sin knockad camp här. här. Vem knockade honom? Nej, det är jättemånga ja, här. de knockade två. Ja, 5 squads. 5 squads. Ja, men Slänger man en bra och kom till mig så politisk får du spelare minisobby. Jag håller på idag. Jag hugger ner det här trädet. Ja, en är jättelåg. Fast jag kommer upp, jag kommer upp. Tre. Det är kvar. Jag tar en nice. Han är här inne jättelåg. Försök. Jag dödade honom. Bra jobbat. Jag har ett medkit, jag tar det. Ja, jag minis. Jag kan få lite sån också. Ja. Men det finns en campfire borta. Okej, jag brukar det mitt medkit. Kan hålla min... Ja, vänta. Fast jag ska, eller? Ja, jag vill gärna. Nej, men det jag ska ha någon. Han har mycket shotgun och jag har totalt 15. Jag har 26 som Nej, jag det kan är droppa bra. här. Ta hälften. Attack. Fanns det en extra combat eller? Det är 2 team. Åh nej, jag kan kasta dynamit. Varför Nej, skjuter men han han på var min mig? kill. Han var min kill. Behöver hjälp? Hallå? Jag tar han. Han är min. Bra, Aj, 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 jag aj, aj. skjuter Jag sönder gjorde han allting. one-tap, han är min. Knock. Aj, ja, bra. Och döda han. Livet ligger i dina händer. Ja, Ah. det känns inte så tryggt. Där jag drar upp hit och sen... Det är bara en kvar. Det var mycket mer tryggt när jag... Jag vet inte om du kan, om du dödar han så kan du reboota för alla effekter. Nej, de blir rebootade nu. Då kan du skjuta dem. Shit. Han har nästan fått av rebuta. Men du kan... Vad dödar han? Han knockar alla. Nej, så var det någon där! What
huset i Snobby. Det här huset är sönder tror jag. Nej, nu är vi nu. Senaste gången jag vann det var med svärdet. Och det var typ... Det var med mig. Ja. Jag bara kollar på slutet på den där vinnaren med svärdet. Oh, jag ska slå folk i huvudet med min big shield. Jag ska kasta bandage på dem. Nu är det nog med mig. Min lilla infinity rifle. Jag ska kväva dem med vattnet i min minikyl. Det går bra. Jävla sweat, sluta vara efter mig! Jag hittade det nya vapnet. Som inte är så nytt. Jag hittade en sak här. Jag hittade sniper grenade launchern. Sniper egg launchern. Kollar någon på det här? Vad gör han Ja, här? jag kollar på det. De märker inte dig. Jag går och sova. Vapen. Så den här nya vapnet, det låter som en FAMAS när man tar fram den. Oh shit. Jag kommer Är det till bara den. så? Oh what? Hur ska jag fighta så här många pers? Nej. Eller ifall jag skjuter så här. Tactical nuke Jag incoming. älskar att ha en pistol mot 2 personer. Är det någon annan som tycker om det? Ja, jag med. Så den här... Det Jag ska här... en Den double här dem. Ena snubben är no shield, 20 white. det här vapnet, nya vapnet, det låter som en FAMAS. Det är definitivt bara FAMAS. Det ser ut att bara snittat från FAMAS. Ja, vapnet är definitivt FAMAS. Jo. Va? Så dog jag den. Jag behöver combaten. Ah! Eject. Någon Ta rocket. kordet, ta kordet. Ja, jag drar. Oh, minigun. Oh, pistol. Plunja. Jag skulle vilja kalla eject någonting av en killstealer. Jag gillar plunja. Så, han är skitlåg. Nej, okej, han resa. Ja. Right. Oj, score. Va? Han, så, one shot, sköt du bara ett skott för att döda? Jag Jag hade gjort en jättelåg. Har ni shotgun ammo till mig? Ja, jag har skjuter. Är det okej om jag dricker min chag? Vad är det där? Nej, jag tar det här. Är det okej? Du kan dricka din chag. Då kan jag ta slut Fattar på inte den här. varför när man har tänkt Eller jag kan ta att min... chag skulle vara okej. Alltså du kan inte fråga bara drick. Men hör på det här. Titta. Det låter som en FAMAS när man tar upp den här. Vänta, vänta, gör igen. Ja. För jag bara kan Här. ta upp min sten. Folk upp det stora trädet. Någon tog det där shotgun ammo som jag skulle ta. Det var inte Jag jag. tog mitt. Jag tog inte någon Okej, jag annan. vill skjuta. Han tog allt mitt shotgun ammo som någon som Eject hade gett till mig. Kom här. Jag och Total Riftar. Ja, där är 2. Det är en big där som Vi man vill drar ha. till det. Jag behöver hjälp. Eject! Jag tror jag är framme. På köpet. Okej, jag klarar det. Ja, annars kommer jag här. Ja. Det enda jag är sugen på att få bigga. Men! Jag vet inte om det är med vapen. Alltså de där är jätte... Semi-auto borde inte finnas kvar i spelet. Så. Jag chuggar så jag kan ta minusen. Jag såg att han snipade. Det är mina minusar utanför också. Jag kommer gå för Och jag sniped. blir sniprad. Ja, det är de på början. Jag drar till dig GLX. Jag kallar mig toxic. Vad sa du? Kalla mig toxic, det blir lättare för båda oss. Okej. Eject, har du mycket ammo? Jag blir sniprad. Har du mycket shotgun ammo? Jag skjuter på honom. Man kan ge mig lite. Han har rocket launcher. Jag drar till dig. Alltså alla 3 sniper där borta. Ja, jag vet.
De är inte ens bra. Kommer du till oss? Vad sa du? Nej, men jag drar det här hitåt så jag kan hjälpa Toxic. Behöver ni hjälp? Jag tänker... Ja, jag behöver hjälp. Jag kommer. Ja, men jag kommer. Mm. Ja, wow. Det är en snubbe tar min vägg. Andra snubben tar andra vägg. Exakt samtidigt. De båda är jättedåliga på spelet. Vi ser nu en fight. Spamma nade. Jag åker med Så nära. Wow! Oh my god, kolla min snipe! 277 meter! Ey, nice! Jag tycker synd om jag kommer. Alltså hur ska jag komma upp för det här berget alltså? Vad där är en sån? Det här... Jag bygger bara upp. För jag tror det är det bästa stället jag kan. Men jag håller mig över ziplinen. Inget hat emot. Behöver vi hjälp? Okej, jag kommer. Nu är du missar den. Nej! Så... Great bomb. Jag röstar. Till landa Ja, på bra. det. Han För jag bara, råkade hoppa, för jag trodde jag skulle klara det. Okej, hoppas vi hinner. Ja, vi hinner. Och med Malja medkit. Okej, jag vill gärna ha. Vi är här under. Fast nu får du git i namnet. Ja, det är typ min klan. Eller vi döpte den till med 3 gyt istället för 2. No offense mot Jack igen. Men du säger aldrig till när du är i fight så att du ska få en hög KD. Åh, det är så läskigt nu när man Taggen 150, taggen 150. Det bästa man tänker Ja, det de var. är här. Folk lite över. Det var han som dödade mig, han är jättedålig och sweaty. Han dog nog. Han är död. Japp. Men va? Hade han reboot. Eller så nu är han Stina Berg till dem. Jag springer in i hans box, han kan inte göra någonting åt det. Jag kan få rocket launchern. För jag dödade honom. Det är 3 kvar. Kan jag få lite material också? Ej, du tog Alltså han har alla mina ingen, saker. han når inte. Han kan inte ens hoppa upp. Mentalt då. Jag har jättemycket. Jag har 1000 Material. AR-ammo och 1000 SMG-ammo. Kan jag få material? Ja, det För är jag kan lite inte för- bygga en enda byggnad. Ja, jag har jättelite material, Hobby. Jag har bara 200. Han perfekt. Du skulle kunna dela med dig lite. Det är de två, vad sa du? Vill ha något? Ja, material är det enda jag Jag behöver. vill slå ha kvar vänta, vill taggen. jag har 12 rockets där. Jag har Han har redan. launchpad, han har väl launchpad. Nej, jag kan inte bygga någonting. Vi måste gå in, vi måste gå till kärran. Ja, taggad, det är typ 12. Det är vi mot 2, det är vi mot 2. Okej, Sebastian. Jag vet vad både. Yes, han har inte. De är split up, han är jättelåg, han är låg. Ja, han är en PS4-spelare, han började igår, han är skit. Han är ett skott i luften fick han. En kvar. Hallå, jag gick. De är här uppe, båda. Det är Jag hugger gick lite material. Va? Jag var uppe på berget, var det här? Sebastian. Ja, Kan jag höra mycket tror jag? Nej, nu är jag jättelåg. jag vet inte. Bra, bara kom han för han kommer vilja dö. Han vill bara döda mig. Okej. Det är han. Det har han, jag tror jag. Han är sweat. Tack. Va? Det bygger ju en vägg! Ja, jag skjuter rocket. Spel, turbobit funkar inte. Nej, Han borde... någonting. Alltså spela! Han dog i alla fall. Vänta, va? Jag sköt ner dem.
Ja, var det någon annan av er som hade redeploy? Ja, jag hade en rocket launcher så kåt jag ner dem. Jag tror han hade redeploy men han glömde placera. Eller ta... Okej. Det var i alla fall Ja, han hade GG. Sorry att jag knockade dig. Nej, det är lugnt. Jag tror att det var han inte skulle. Det var ganska coolt att se, för precis när Jack dog så dog andra. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout.
fan.